Hej och välkommen till avsnitt 3. Hejsan, hejsan. Och idag, Niklas, vet du vart vi sitter? Yes, vi sitter vid Mogetorps värdshus. Ja, hon ska råla. Mm. Stämmer. Och om inte jag minns helt fel så är det tomten kommer vintras. Det stämmer bra det. Ja. Än så länge har ingen gissat rätt på dock vem tomten var av alla läsarmejl och brev jag fått in. Men de får väl fortsätta. Ja, ja, ja. Kanske kommer en tomt i jul igen. I juli eller i jul? I jul. Jul, ja. Jul. Ja. Men ja, tredje sa du. Hur många har vi tänkt? Har vi blivit latare? Vi är inte framma. Nej. Samma frenesi har vi. Nej, de är trötta. Det mullrar i buskarna. Ja, det gör det. Nej, men det är jag. Jag har lite att dona med utöver byggd tv tyvärr. Men sen skulle du väl även spara en hel del material i år till 600-årsfilmen om jag förstått rätt. Det stämmer bra då. Vi har väl siktat på att avsluta i år. I fjol avslutade vi med Traktor Race och i år tänkte vi avsluta med Rikspokalen. Yes. Det rallyt i oktober. Mm. Men idag skulle vi varit då. Vi lovade någonting sist, minns jag. Mm. Jävlig marknad. Ja. Så var det, ja. Då skickar vi dit alltså. Ja, vi drar det. Bra. Jävla marknad. Traditionsenligt första lördagen efter midsommar. Här har vi då försäljare, framförallt lokala sådana, som kommer och säljer hemvävt, hemstickat, keramik, snidat. Och det finns också kafé med hembakat. I år har vi dessutom en speciell bakelse, den så kallade Ervalla-bakelsen. Vi har grill för de som är hungriga under dagen. Vi har musik med Open House, vårt husband som spelar allt från Evert Taube till Dylan. Vi har vår Kasperteater för barnen. Två föreställningar som är nya varje år. I år är det Den elaka kråkan och Kalle och Valle. Då är vi i etapp 2, bygdens bästa bonde. Då är det, ska de mäta ut en garnstump och de ska ha ett sifferminne och de ska pussla ett pussel. Så nu är det först pusseldags på tid. Så vi ser hur lång tid det tar. Åtta, sexa. Tre, två. Fem. Stämmer? Nej, jag missade den där. Åtta, fem. 96. Åtta, fem. Ett, fyra. Nej, där brast det. Ett, fyra. Stämmer. Noll, ja. 14. Äsch. Två, fyra, sex, åtta, tio. Oh! Det var ju jättedåligt. Oj. 70. 70 blank. Ja. Men hon hade 72, ja. Så att du var i alla fall på rätt. Åh, jag slog henne på en i alla fall. 66. 65. Ja, man 66. Och du hamn. Ja, det här kan man ju undra. Det är ju 48 centimeter. 47-48. Ja. Vi börjar med pusslet. Vi pusslar ju först. Då var ju snabbast det var Svante och följd av Eva-Lena, Sofia och Thomas. Mm. Det var hårt i början där. Men sen var det siffrorna. Svante tog även det, han knäckte 10 stycken. Sen kom Eva-Lena, hon knäckte 8. Thomas knäckte 6 och Sofia knäckte 4. Så var det då garnet, 77 cm garn. Ja, jag tyckte du sa 72. Thomas fick 70, så han var näst sist. Sofia 66, så fick en andra plats. Och den här, han tog 48, så han var 1 cm ifrån. Så han tog en första plats till. Så att vi börjar uppifrån då. Svante, tre grensegrar blir 15 poäng. Du är välkommen till Hultsäteri. Tvåa blir Eva-Lena, 10 poäng. Så hon följer med dit upp. Ja. Sofia får 9 poäng, ja. Så att hon följer med. Thomas, han fick sin näste. Du får komma upp ändå. Nej, jag känner på en gång, det här är inte riktigt mina grenar. Och mycket riktigt, sist kom jag också. Men jag är glad ändå. Svante är ju svårslagen. Ja, det har ju visat sig så. Ja, det här är ju galet. Vi hoppas givetvis att återkomma nästa år och det går lika fint väder som det har varit i år. Perfekt marknadsväder.
vilken fest det var i Gäle. Ja, och vi slapp regnet jämfört med nationaldagen. Mm. Och vi har bett av 3 firardatum nu, av 5. Det är 2 kvar. Det är den där All-Star-matchen på Lyckevallen ihop med Sven Rubin. Och sen är det Ervaladagen, dit landshövdingen ska komma, har vi fått klart. Så Maria Larsson kommer att hälsa på oss den 5 september. Det blir stort då. Nu ska vi egentligen bara säga hej då, och vi har ingen aning om vart vi sitter nästa gång. Nej, det blir en riktig överraskning för oss alla. Ja. Mm. Fram tills dess, simma lugnt.